Klippt av en blind. Var ska du få tag i en blind? Jag känner massa blinda människor. Ja, vad fan, jag vill ha kalsoner hellre. Anna. Ja? Hej, hej. Hej, hallå. Mackan. Hej. Hej. Du kanske vill du känna på mig eller någonting? Se hur jag... Jag brukar inte göra det. Inget sånt? Nej, tack. Okej. Har du klippt någon förut? Aldrig i hela mitt liv. Varken som seende eller blind. Du har sett förut? Ja. Okej, vilken var den sista frisyren du såg? Vilken var populär? Min pappas vithåriga, lite halvlånga, fula frisyr. Gubbfrisyr? Ja. Ja, men det älskar Erik. Ja. Perfekt. Det är det jag vill ha. Ja. Ska vi chilla in? Ja. Här ska det ske. Fy fan, så jag kommer sakna manen. Okej. Här har vi offret, eller förlåt, jag menar Erik. Ja, vad spännande. Ja, det ska bli jättekul. Men vänta, har du klippt någon förut någon gång? Aldrig. Nej. Vad vill du ha? Sommarkort, fast ändå med lite attityd. Förstår du vad jag menar? Okej, så jag ska raka av allt med en gång? Nej. Sax. Åh gud, nu börjar det bli stressigt här. Du får känna lite på skallform och sådär, så du är med på hur jag... Ja, du det är bara för det. Det klippas överallt i hela ansiktet. Lite rund i ansiktet, va? Känner eller? Du det så fort? Undrar vem som är mest skräckslagen, du eller jag? Nej, du får inte vara rädd. Vem var snygg som du minns sen du hade syn? Sissi Topp. Här är vatten. Här. Nu ska vi spruta vatten. Oj, jag har sprutat fel håll. Ja, nu håller du åt fel håll. Nu håller du så. Ja, jag klarar inte av... Varför ska man egentligen blöta håret? Är det för att det inte ska börja brinna? Är det då... dags för saxen nu? Nu. Det är en blå eller svart? Vilken vill du ha? Blå. Blå? Då tar vi den. Okej, varsågoda. Ja, kan jag köra? Ja, sommarkort vill vi ha det. Tror man kan klippa så här? Får du loss med hår? Åh, fy. Ja, men jag slänger på golvet. Det är på frisörsalong. Jag tycker inte ens om hår. Det blir bra. Det var ju snyggt. Hur vet du det? Åh, lugn och klipp sakta för guds skull. Hur får man bort det här håret ju? Sax, va? Ja, sådär ja. Och lite högre upp också. Så där blir perfekt. Det var sommar med keps från början. Nu är det mer sommar på havets botten som väntar. Det där blir bra. Lite hud där också, det är perfekt. Wow. Lugn! Du måste köra med öronen, tror jag. Nej! Du ser till om det är ont. Vänta, du tar ju bort allt hår där. Nej. Så ja, det där blir jättebra. Vi är klara. Kan man inte sätta lite gojs i håret också och styla det? Ja, det kan vi göra. Oj, det blev lite mycket. Nej, det syns inte. Gör inte det? Nej. Ja, det har en liten vit fläck på pannan, men det lurkar. Yes. Ja, här har du spegeln. Japp. Okej. Okay. Ja, det är fel vinkel kan jag säga. Jag ser ingenting. Vinkla ner den lite grann. Vinkla ner den. Nej, nu flyttar du spegeln neråt. Du ska vinkla den bakåt lite uppåt. Topsorna. Bakåt uppåt. Det här ska vara intressant att höra. Bakåt är så. Ja, men och så vinkla lite. Nej, neråt då. Och så framåt. Vinkla den framåt. Där har du den. Om man kollar jättesmå områden samtidigt så är det ju jämnt där. Om man delar huvudet. Jag kan ärligt talat säga att jag är jättemissnöjd med den här frisyren. Sluta filma mig! Jag är så ful. Det blir en jobbig sommar. Det blir en luv- och kepssommar. Det känns jobbigt. Det känns jätteful. Inte värt det. Gör inte det här hemma. Jag tror att han inte var så där jättenöjd. Men det gör ingenting. Jag fick i alla fall göra det jag ville göra.